Three, two, one. Hej och välkomna. Idag så tänkte jag att jag skulle göra ett litet experiment. Jag fick ju en kommentar i en tidigare film där jag gjorde den här predikstolen och satte upp SSO:n här. Och kommentaren var att tänk på att SSO:n, den kan bli 70 grader varm. Så personen i fråga, jag minns inte riktigt vem det var, sa i alla fall att det kanske vore bra med någon brandskyddsplatta bakom, så att förhindra eventuell brand. Ja, det är ju mycket riktigt, den här kan bli 70 grader varm. Men sa i kommentaren där att jag inte är speciellt orolig då trä spontanantänder först kring 500 grader. Och jag tänkte att vi skulle göra ett litet, eller jag skulle göra ett litet experiment på det idag och se vad som händer om man värmer en trägyta. Kan man värma den till 500 grader utan att börja brinna? Vi ska se om jag lyckas med den här övningen. Till det här experimentet så har jag en varmluftspistol med ett värmeelement som går upp till 630 grader. Hur het luften är ut här, det vet jag inte, men 500 grader borde det väl vara i alla fall. Sen har jag en ohyvlad bräda, samma som jag har bakom SSO:n. Och sen har jag satt fast med en häftklammer ett termoelement. Mätaren på termoelementet går tyvärr bara upp till 400 grader. Så vi får väl se hur det här går då. Men upp till 400 grader ska vi i alla fall kunna mäta och se vad som händer med träet. Så vi kör väl igång. Över 200 grader nu och nu börjar träet på att närmar sig 400 grader. Och så börjar faktiskt
och håla här. Jag vet inte hur varmt det är nu. Ja, jag fick det inte att antända, men och kola. Jag tänker att jag gör ett till försök här och bara värmer upp till 100 grader för att se hur träet ges ut. Inställt på 150 grader. Närmar sig 100. Upp i 100. Då kör vi en liten stund så här på sig. Ingenting händer med trä. Helt oförändrat. Vi tar på till köpt till 150. Sen kan komma upp till 200 grader och se hur träet ser ut då. Nu är 200 grader. Håller det här en stund då. Ja, stort sett ingenting.
Möjligtvis att det börjar på ändra lite färg. Det där var med någon skit som låg. Liten svag skiftning i lite mörkare. Jag vet inte hur hög temperatur jag kom upp i max, men det var över 400 grader. Jag skulle tippa att det var någon upp mot 500 grader när det började på att kola. Men jag skulle nog behöva lida till för att få en spontan antändning. Men 200 grader, det var inga problem alls. Så mer en liten lätt färgskiftning då. Så 70 grader, det är, nej, ingen fara alls. 70 grader, då ska inte det kunna antända. Så jag känner mig lugn med den här lilla övningen och jag kan konstatera att någon särskild brandskyddsplatta behöver jag inte sätta upp bakom SSO. Tack för att ni tittade och på återseende i en film längre fram. Hej då!